Hej på detsamma och välkommen till dagens video. Idag ska jag spela in en riktigt kul video. Idag ska jag nämligen reagera på min mest visade och mest hatade YouTube-video. Det var i september 2016. Jag körde för fort, jag körde 42 på en 30-väg med moppebilen. Och fick böter. Och jag var 16 och insåg inte hur fel det var med fortkörning. Och var väldigt heartbroken över att jag hade ingen fast inkomst, så jag kunde betala för det här. Norrlands eparaggare gick loss och sa att jag hade en plåtbit för 150 000. Men inte kunde betala en böter på 2,4. Och så vidare och så vidare. Jag har mer dislikes än likes på den här videon. Och jag tänker att vi kan reagera och se hur jag känner nu i efterhand. 4 år. 4,5 år senare typ. Eller nej, 4 år. Jag har inte sett den här videon sedan dess. Men jag ska kolla på den nu och reagera. För att det här var den videon. Alltså jag fick 3000 subscribers på den här videon. Och jag tjänade mer pengar på videon än vad min böter kostade. Så jag kände att det här blev liksom mitt stora genombrott. Man borde ha 6000 subscribers. Men typ, alltså det gör mig helt mycket i den här videon. Den här är ändå väldigt fin. Det var jätteoftast när jag såhär, gick förbi någon liksom. Jag var på jobbintervju. Till exempel, och de bara, men gud, är det inte du som får böter på YouTube? Och började gråta. Och jag var tillbaka alltså, på min högstadium. Och de sa, men gud med böten. Alltså det var många som såg den här videon. Så jag tänker kolla på den nu. Skärmspelaren och ser hur jag känner som 20-åring. Jag har by the way inte fått någon fortkörningsböter sen dess. Så att någonting har jag lärt mig. Jag körde typ 28 på alla 30 vägar numera. Så det vill jag bara säga innan. Ni behöver inte lacka. Och mobilen kostar inte 150 000. Det kostar 130. Så cut that. Okej, okay, jag gick och hämtade den. Vittade mig själv på balkongen. Vi ska grab a snack. This is gonna be 9 entertaining minutes of me crying. Det heter vlogg. Jag fick böter på 2,4 alltså 1000 kronor. Jag har 177 319 views. Den släpptes den 9 september. Och med gud, nu spår, vad fan. Den har 779 likes och 825 dislikes. 377 kommentarer. Jag kanske kan svara på en kommentar sen också. Nu så är jag till skolan. Fredag 9, tror jag. Oj, bara där. Jag la upp videon alltså, det, samma dag som jag filmade den. Alltså det är... Det ska jag fan ha cred för, jag lägger ett ofta upp. Alltså inte kanske nu när jag har tentaperiod, men annars lägger jag ett ofta upp videos precis efter de mest filmade, alltså samma dag eller dagen efter. Det är fan bra. Tider innan copyright free musik. Alltså vad är det här för dag? Alltså jag får panik, jag har slutat nu. 30 sekunder innan du börjar reda med grejen. Sista dagen, okej? Okej, ska vi se, jag vänder kameran. Här, precis det här lägger min skola här till höger. Men här så blev jag stoppad i morse. Det var 5 poliser här som inte svilar eller någonting. För att det gjorde fel var att jag på den här backen körde 42 när det är en 30. Och jag vet att det var dumt att köra snabbare än 30. Men jag var liksom redan 10 minuter försenad till skolan. Jag började gråta. Oberörd, alltså. I en nedförsbacke då går den så här 70 eller 80 till mitt rekord. I uppförsbacke går den så här 20. Alltså det, beroende på om det är backe eller inte så går den jättefort eller jättelångsamt. Så det är väldigt beroende av det. Och i den här backen här då kommer jag upp en så här 65. Så jag liksom, jag ligger och håller i bromsen, jag känner för den. Bara för att min mobil kommer på 65 i den här backen så måste jag köra 65 och inte 30 som hastighetsbegränsningen säger. Vad bra, bra då geek. För att inte gå för fort, för att om man inte får köra snabbare än 30 på 30 väg. Det jag gör är att jag inte håller i broms för mycket tydligen. Så jag kör 72 istället för 30. En snygg jävla polis kommer fram så här från ett träd. Och så här, kollar med en vad heter det, så fartpistol ni vet. Jag vet inte helt exakt, men ni vet vad jag menar. En sån som kollar hastigheter. Vinkar in mig. Stressade mig själv liksom. Det är som vet att jag förstår att jag bara ser inte Jorges ekonomi liksom. Jag tror bara ska kolla körkort. De kollar för mitt körkort och de blåser. Jag vill blåsa. Och men det här såg ju bra ut. Så varför skulle jag dricka på fredag morgon? Ja, jag vet fan. Och sen så i alla fall så fick jag hon bara, jag skriver en rapport på dig för du åker 42 på en 30 väg. Jag bara, hör så här. Och jag vet inte exakt vad som menades med begreppet rapport. Jag bara, det kommer väl vara liksom någon varning för att stå liksom i mitt register eller något. Jag bara, det kommer väl vara såhär lugnt. I värsta fall får jag 500 spänn i böter. För att sist jag fick böter fick jag 550 spänn. Och det var för att jag hade parkerat och glömt p-skivan. Så jag bara, om jag har otur är det 500 spänn max. Alltså jag jämför ändå att glömma parkerings p-skiva böter med att köra fort på. Alltså för att, det kan jag säga som en läxa. 30 väg är den vägen du absolut inte ska köra ens lite för fort på. Du ska aldrig göra det såklart, men speciellt inte på 30 vägar. För där är det ju nära skola och allting. Men dock, jag tycker att det var jävligt oklart när hon sa att jag skulle få en rapport. Jag fattar inte vad hon sa. Skulle hon ha sagt böter? Men jag fick också, böten är... Jag har tror inte jag har sparat det, men alltså, annars är ju en böter en sån här gul lapp. Och hon skriver liksom på en vit papper. Jag har otur. Jag hade
får jag väl såhär dra till som är sparkontot. I så mycket böter blev 2400 kronor fick jag köra till 42 på en 30 väg. Skulle jag köra 45 typ skulle jag bli dom med körkortet. Men gav han precis innan. Sjukaste. Och lite såhär, var ska jag få de pengarna ifrån? Alltså jag kommer att det är så sjuka summor alltså. Jag, alltså det här är så galet. Varför gråter jag nu? Liksom i morse. Jag får barnbidrag 1050 kronor den 20 varje månad. That's it, det är min enda inkomst. Sen så får jag liksom lite små pengar på YouTube. Kanske får jag lite fönster hemma och få en 500 för det. Men alltså jag har liksom inga ingifter heter det väl. Alltså inga inkomster, ingifter. Jag, I'm a shopaholic, I'm gonna be honest with you. Ja. I'm a shopaholic, I'm gonna be honest with you. Alltså jag är ändå en skön person. Alltså det måste jag, eller jag är ju ändå så här, en liten karaktär. Fan vad bra att jag gråter att jag ska iväg någonstans i quarantine. Men alltså jag är chockad att jag inte hade något jobb. I och för sig, jag började jobba på Donken i november 2016. Så att jag hade ju inte börjat det än. Och kanske inte kört så mycket med Jeps för det kanske inte fanns. Jag vet inte, men så här, jag trodde ändå jag hade lite mer jobb. Jag hade ju en barnvakt som är... Det kanske jag fick veckan efter. Men jag hade en bas. Jag började med bas med då. I typ skolstart 2016. Så jag... sjukt. Jag har mycket och jag har inte mycket pengar på mitt barnbidrag kvar. Och liksom ändå... Idag så är det väl den 9:e eller något. Det är ändå typ här, lite mer än 10 dagar kvar. Det är så mer pengar. Jag har inte 2-4 som ligger och skräpar i någon byrålåda. Alltså, sen har jag exakt 2-4 bits bakom till mig. De sparar ut min kamera. Jag har sparat hur länge som helst. Alltså jag köper ändå min sorg. Okej, men hon har liksom ett café att jobba på. Har jobbat där i flera år liksom. Hon har en säker inkomst. För henne hade det lite mer lugnt. För hon vet om att hon klarar sig ändå utan det. Men jag var liksom... Alltså Ebba jobbar extra på ett café. Hon är 16 år gammal. Alltså hur kan jag ens dra upp det som parallell? Alltså det är ju sjukt att jag bara droppar Ebba. Resurserna. Så jag vet inte fan. 2,5 månader kommer jag inte att handla på ifall att jag betalar av den här lilla böten. Jag kan visa, jag har lappen här i handsfacket. Här. Jag kan visa lite mer noga sen, men jag vet inte hur mycket jag får visa riktigt. Men nu har jag i fall varit i skolan. Sitter där och går från matteprovet, som inte gick så jättebra, till mitt engelska lektion. Och då ringer min tränare Anna mig och säger: hej Michelle, vi ska ju till Göteborg på cup i helgen som du vet, som är laget. Jag har tänkt nej till det för jag tycker att det är kul med cuper. Alltså jag såhär, man åker iväg, man går upp tidigt för att svettas, man har kappen avbyte, man får alltid spela på den dåliga positionen. Alltså det är högkant eller vänsterkant, jag föredrar att spela på vänsterkanten. Men det blir alltid högkant för att vi kan spela på en cup och komma hem på söndag helt svettig och hata mig stanna i cupen dock. Alltså varför skulle jag lämna på en cup för det tycker jag verkligen inte är kul. Hon ringer mig bara: hej kär, jag vet att du inte gillar mig på cuper och så, men kan inte du föra med till Göteborg idag? Det är inga spelare, alltså vi är ganska desperata. Vi är bara 7 utespelare och 2 målisar, alltså 9 spelare. Man kan bara vara, man behöver bara vara 7. Ska jag säga nej då? Eller hon liksom, hon ringer mig desperat och behöver verkligen min hjälp. Så jag tänker att det är jag. Så jag fick gå en timme tidigare från lektionen från engelska. På väg hem nu och ska packa. Ladda lite powerbanks. Köpa och ta på resan. Alltså förstår ni, det här är verkligen den sjukaste dagen. Alltså det känns ändå bättre än vanliga kuppen. Sist jag var på kupp i Göteborg, det var när jag var på Bohuskupp. Då följde inte jag heller med. Och då har man samma madrasser, man bor i en skola. Det här är alltså att jag ska på hotell, det är hotellfrukost. Och vi ska inte upp så tidigt imorgon. Men vad kul jag vill. Jag får fan, jag är så beroende av min sömn och allting. Jag köper verkligen det här argumentet. Men det var så jävla sjukt. Och det här kommer inte hända i den här videon, men... Den här kuppen så fick jag också benhinneinflammation som gjorde att jag hade ont i benhinnorna i typ såhär 3 år efteråt. Och så blev jättebegränsad med handbollen. Så att den här kuppen fuckade upp mina ben också. Igår när jag var på hockeymatch med Rebecka och Johanna, då tänkte jag så här: fan vad kul det ska vara att spela match. Och då så ångrar jag nästan mig lite, inte, eller då väntade jag liksom på att säsongen skulle börja. Så det var ändå lite kul, men det var såhär så jävla hastigt. Var det så här det var och inte mot på bil, då är jag glad att jag var på bilen. Fy fan stressigt. Jag vill springa till bussen. Om en minut. Jag tror jag hinner. Jag vet aldrig med min buss. Den är alltid försenad. Gud vad långt hår jag har. Allt är olika. Jag har varit hemma i en timme. Jag har laddat ner 8 avsnittet av Gossip Girl. Packat av väskan. Och köpt lite fryst mango. Jag har den här väskan. Med alla skor och handbollskor. Och här bak.
Alltså jag har ju inte ändrats mycket. Och jag måste käka lite fryst mango. Alltså fy fan. Och vilket långt hår jag har. Alltså wow. Rader och powerbanks och sånt. Jag ska vara till söndag i alla fall tror jag. Då kommer bussen. Alltså ni märker att jag har så bra koll. Men jag fick jag på det för en halvtimme sen. Så att här är bussbiljetten. Vi går till skolan faktiskt. Vi var på studiebesök för en dag. Så fick vi gratis bussbiljetten. Men jag använde aldrig min. Jag saknar ändå laget, alltså fina. Amanda, jag får ett bra betyg på sjön, eller är det det du sitter och säger? Ja, men grejen, nej men alltså, vad gör jag? Jag filmar, det är jättefint. Nej men kolla, lyssna här, lyssna här. Nej men jag killar min klass, han har fucking 290 typ. Och det är så jättemånga som har så höga. Jag är typ lägst, och jag är typ 250 och jag är det som var lägst. Va? Ja, jag tror alla vet alla betyg. Nej, inte de veckorna som har. Vilket bra vlogg-content. Fina Stenis. Nej, det var måste året innan så var jag och hon som här på videon Alva och några andra på en tandbollsläger Stadium Sportcamp. Och då uppträdde vi på Talangetten när Alva kör sån här meme eller vad heter man håll för munnen och sjunger. Och vi vann chipspåsar. Men det går, jag kommer att ha stampkolla fan. Jag kan inte ta med den här låten i den här. Vi kommer in här vid blir strikad också men alltså det är väldigt svårt att vlogga på en roadtrip kan jag säga. Alltså det blir inte så kul content. Det blir sånt här liksom. Vi har efter 4,5 timmars bilresa äntligen. Det var ett fett mysigt hotell. Nu på rummet. Här ska jag sova med, vad blir det, Amanda och Vilma. Bäddsoffa. Här! Vart är Amanda och Vilma då? Femte våningen. Jag har dessutom fått nya kläder. Först en overall. Men gud. MH. Med initialer, med Kärorska. Och sen är som fast en uppvärmningströja. Sådär, nu får vi på hotellet. I fram efter bilresan, det är faktiskt bra. Då vet man hur vi har det. Vi såg på gamla låtar och bara sjöng med. Så var asnice. Och det skedde även den här vloggen. Så att nu är jag klar med vloggen. Och jag lägger upp den nu faktiskt. Så du får se resten till Göteborg. Imorgon får jag se lite kupper. Eller så här, när vi spelar och så. Så. Jag antar vi hörs imorgon. Vad säger jag? Okej då. Jag har alltså förstört min smink. Vad bra. Jag har börjat gråa. Jag vet inte var jag fick mina tårar ifrån. Men de bara kom liksom. Overall, det som jag trodde också med att den där videon gick så pass bra och fick massa views, för den är ju väldigt dålig. Det är så att det händer ingenting, det är verkligen bara jag som pratar skit i min moppebil och jag sitter där en bit i Göteborg. Så att det var ju lite speciellt liksom. Men jag tycker ändå, jag förstår verkligen hur jag resonerade som 16-åring samt som att det är lite komiskt såklart. Men typ så allt, alltså om ni, nu antar jag att väldigt få av er som kollar på den här videon har YouTube och har material från att ni var 12 upplagt på YouTube. Men vad jag än kommer kolla på för video från 2016 så kommer jag nog cringea lite oavsett bara för att säga. Men man har en annan världsbild liksom. Och man tänkte, nu sitter jag att jag är perfekt nu liksom. Men klart man förändras så växer upp. Men jag ska kanske kommer kolla lite på några av kommentarerna. För det finns en hel del kul bland dem. Men speciellt om jag inte hade några pengar. Alltså jag får ju verkligen skylla mig själv. Kör jag fort så får jag klart så. Alltså klart jag får stå för de konsekvenserna och liksom betala den böten. Alltså det är ju inte konstigt överhuvudtaget, men jag förstår ändå min stress lite där att jag hamnar med jag ska shoppa Halleck och sen så får jag bara på 2 och 4 och ha bara barnbidrag. Alltså det är ju egentligen liksom, förstår ni, jag är lite på doktor. Men så här står det: om du slash dina, alltså jag antar dina föräldrar, har om en moppebil kan dina föräldrar betala din böter, men om du köper fort får ta konsekvenserna. Där får massa likes. Det här är så sjuka summor. Alltså säger hon som kör en plastbit för 100 000 plus. Och ska vi säga, jag har fått 7 svar. Då skriver sant, true. Håller på så. Har ni mer kommentarer? Förlåt, men det här är varför omogna folk inte ska vara i trafiken. Det är jävligt illa att köra för fort på 30 och 40 väg. Klart som fan du ska få böter och att det inte blir värre ska du vara glad för. Hade du kört 4 meter fortare så hade det varit en varning för indraget körkort. Nu vet jag inte hur det är med reglerna på moppebil. Moppe riktigt, håll i bromsen nedförsbacke, det är 30 av en anledning. Det är en rimlig det är från en tjej. Nu har Felix svarat här. Hon har antagligen inte haft kortet mer än 2 år så hon hade blivit av med kortet på en gång. Alltså de tror att jag har körkort. Jag hade ju haft körkort. Moppekort i 1 år här. Ja, nu vet jag, massa kommentarer. Ni får gå in och kika mer ifall ni vill.
Affe har kommenterat, ah, så går det om inte följer lagen. Hej då har kommenterat, nu har jag tjänat en del av böten eftersom alla visningar, det är sant. Hej då, jag har tjänat mer än vad böten var på. Ja, det är lite allt möjligt. Har vi utom mot lagen, ta straffet. Men klaga inte riktigt, var glad och kvar kortet. Man har skrivit, det är bra att man får böter i sig så man lär sig. Ja, lite allt möjligt. Nej, Jimmy Åkesson skrev, ja inte han då, men han skrev ta ett lån. Vad bra, tack Jimmy för tipset, jag ska följa det. Ja, det var väl typ egentligen här för den här videon. Väldigt komiskt, men ändå... Alltså vad ska man säga? Everybody makes mistakes. Everybody has those days. Jag hoppas om den här videon och att ni har det så bra. Kör fint för fort. Det ska jag säga också som sagt igen. Jag har inte kört för fort sen dess. Jag har inte fått någon böter som är körrelaterad sen dess. Utan det är mest svårt att jag glömde att betala parkering och sånt där. Stod jag vändplan ett tag också. Och, sånt. Men inte någon fortkörningsböter. Jag sköter mig extremt bra och kör väldigt sällan för fort. Och speciellt då inte, alltså jag skulle aldrig köpa fort på en 30 eller 40 väg. Hoppas om den här videon, om någon kan ha det så bra, så hörs nästa. Ha det bäst.